Ja, Gunnar. Jag heter Leif, men jag kallas för Laffa. Vi gillar era filmer. Det är det jag äger. Gröna gubbar. Gröna gubbar. Jag såg en ål nyss. Fuck you. Ont i p***en har jag. Vänta tills Emre kommer tillbaka och ska knulla skiten ur han. Och hans rumpa. Fan vilket litet p***la han har alltså. Aldrig fått så ont i p***en. What the fuck? What the fuck? Yeah! Yeah! What the fuck? What the fuck?